Språkform och blandad form. Tre hela och fyra femtedelar är samma sak som 19 femtedelar. När man skriver med hela och delar så kallas det blandad form. Och när man skriver bara som bråk, alltså 19 femtedelar, så kallas det bråkform. Nu ska vi se hur vi kom dit. En hel är samma sak som 5/5, för det är ju den lilla nämnaren där nere då som talar om hur många det går på en hel. Tre hela måste alltså vara 3 × 5/5, det vill säga 15/5. Och de 15/5 är alltså de här tre hela, och sen hade vi 4 till, så 15 + 4 är 19, alltså blir det 19/5. Nu ska vi få en uppgift. Skriv 2 hela och 7/8 i bråkform. En hel är 8/8. 2 hela måste alltså vara 2 × 8, det vill säga 16/8. Och sen så har vi de här 7/8 till, alltså 16 + 7 är 23. Det betyder att 2 hela och 7/8 är samma sak som 23/8. Nu gör vi tvärtom. Nu har vi en bråkform och ska skriva i blandad form. Skriv 11/3 i blandad form. Ja, vi kan ju ta då använda divisionen som står för det här bråksträcket är ju samma sak som ett divisionssträck. Och då tittar vi, okej, hur många gånger går 3 i 11? Jo, det går 3 gånger. För 3 × 3 är ju 9, men sen har vi ju 2 över, så vi har rest 2. Det betyder alltså att vi får 3 hela, och den där resten, det är de 2/3 som blir över. Och då betyder det att 11/3 kan skrivas som 3 hela och 2/3.